Ja, och som ni ser så har jag fått den här jäken att rulla. I förra avsnittet, eller förra, jag faktiskt blandat ihop nu. Så plockar vi av gangsterkepsen. Vi har... vad har vi mer gjort då? Vi plockar av lastgallret. Jag dammsög och drog ur det värsta här. Tändsporen har jag av förklarliga skäl, som ni ser kanske framför. Fått bytt, för jag fick med ett gäng reservdelar här. Vi ska öppna huven, ska vi kolla lite. Här är det. Jag fick ju liv i den här. Och då gjorde jag och Hampus en liten fulkörning, om man ska vara helt ärlig. Vi åkte runt kvarteret och svängde iväg och tanka, sopa i 10 liter igen. Ja, för övrigt så har vi bytt bränsleslang och satt dit ett sånt här litet hängfilter tills vidare bara. Det funkar bra hittills. Rätt vad det var så bara stendog han. Så att då tänkte jag så här, ja men då är det spetsarna då. Som har börjat strula. Och som, om ni undrar varför den här ligger där, så är batteriet för högt så jag var tvungen att lägga någonting emellan så inte pluspolen tog i huvudet när jag stängde. Det här var bara ett test så att säga. Hur som helst så har jag gått igenom tändkablar och stift och grejer. Jag fick ju med ett gäng begagnade reservdelar så att det är det som sitter där nu. Det visade sig i alla fall att tändsporen var glödhet när jag hade kört en stund. Alltså han var enormt varm. Så nu har vi hängt dit en lite på test här bara. Jag har inte ens dragit fast den riktigt. Men nu fungerar han. Han startar superlätt och går faktiskt riktigt bra. Så att, men däremot ska jag kosta på lite nya tänddelar och grejer. Men det blir längre fram. Vi ska hänga dit luftrenan nu, tänkte jag lite snabbt. Sen ska vi ta och åka och tvätta av den här, har jag tänkt mig. Som ni ser så är det ju otroligt mycket, vad heter det, mossa på han. Han är faktiskt tvättad en gång av tidigare ägaren, har jag sett. För de första bilderna jag såg på han, då var han ju lika mossig på hela sidorna. Ja, backspeglarna har jag också plockat av. Så att här kommer jag få lappa och laga lite. Lite hål. Sen är det en jävla massa hål för speglarna, men jag funderar på om vi ska ha ett par skärmmonterade speglar så jag kommer nog svetsa igen det här. Det finns ju risk att den här kommer bli en annan färg innan det är klart. Då lacken är ju urusel på den. Men vi ska i alla fall åka bort nu och ta med lite alkalisk avfettning och smyga bort den här bort till, vad heter det, tvättalett. Som ligger alldeles här bredvid. För att jag vill inte ha massa rostflagor, tänkte jag säga, och färgflagor på backen här och ner i gräsmattan och massa medel. Så därför tänker jag tvätta den på tvättalett som har oljeavskiljare. Det känns bättre. Så att vi gör så. Vi lastar i lite grejer och så rullar vi iväg med gamla Bettan här. Så, ska vi hit med ett par brickor här. Den och den och en liten M6a och en M6a här. Sådär, och så en liten bricka till och en vingmutter. Sådär. Nu ska vi lasta in lite Biltema alkalisk och en riktig sån här grov grönsvamp kommer jag ta. En typ en slipduk kommer jag också ta med och köra i, alltså i avfettningen när den ligger på. Det låter kanske som att det är hårdaste lager, men det finns ju anledning till det. För att lacken är ju tvärslut. Den är ju typ penslad, rollad. Så jag är inte speciellt orolig så sätt, kan jag ju säga. Jag bryr mig inte så mycket, för att vara helt ärlig. Så vi tar en sån här och vi tar en sån. Vi kommer att ta en sån. Den här för övrigt, jag köpte på Mekonomen, kostar så här 70 spänn eller någonting. Den här har jag haft nu i drygt 2 år ungefär. Fungerar yppligt faktiskt. Så att den här kan jag rekommendera faktiskt för pengarna. Helt klart. Lastar vi in lite grejer här i hytten, chefshytten höll jag på att säga. Här är ju
rosthål som jag visade i tidigare videos under och där under. Sen håller jag på att försöka lösa tändningslåset. Nycklarna är borttappade till den här rackaren. Men när jag har fått tag på nyckelämnen så det är väl bara till att sätta sig och handfila och hoppas på att man får igång det. För att de var inte gratis de här tändningslåserna och det är tydligen samma från på Mazda 808, 818, RX2 och RX3 vad jag förstod. På B1800 så ser det lite annorlunda ut och B2000 så är det helt annorlunda. De delar även själva låscylindern är densamma som på gamla Datsun. Nu kommer jag inte ihåg modellerna på dem, men hur som helst så jag hoppas att det löser. Eller om någon sitter på reservdelar får ni gärna hojta till på en sån här. Jag behöver lite små grejer. Det är dels framme i grillen behöver jag lite grejer ifrån och ja, lite allt möjligt egentligen. Så att skrik till om ni har någonting. Den här är också helt suverän faktiskt tycker jag. För pengarna. Biltemas alkaliska. Det har jag sagt förut. Men den är kanon. Yeah. Känner man som en riktig jävla trucker. Jävlar vad jag trivs i gamla pickisar. Det är bara så. Det är ju många år sedan jag hade en nu. Eller många. Jo, det är många. Det är nog fan 14 år sedan jag hade en Mazda pickis sist. Här är nyckeln för övrigt. Vi får kolla om man startar igen nu då. Den här har inte alltså gått sedan 2004. Jag hoppas vi kan smyga dit. Det är ungefär 300 meter dit. Så. Vi får se om vi blir stoppad. Det ska bli jävligt intressant. Jag har ju lite bromsverkan i alla fall. Och en handbroms. Så att, vi drar lite i den för att vara säker. Jag ska gena in på en liten grusväg. Har tänkt på. Alltså det jävliga är att den går ju bra. Alltså. Man gör ju verkligen det. Titta, nu gick ju blinkertrulé och det gjorde du inte igår. Så, kommer vi in här. Bakom en lite sån här smusselväg. Man känner sig inte liten igen, det känns som att man har ratten i maggen. Och det handlar inte så mycket om att maggen är svinstor. Jo, det är också. Men det är en jävla under liksom sitt position va. Men han är perfekt att ha armen ut genom rutan in. Som en riktig ragger. Sådär, då var vi inne i tvättpåset. Nu ska vi försöka... vi börjar med att ta lacken på den, som vi flakade sist. Nu tar vi våra finaste tvättprodukter. En rotborste, en slipduk och en disksvamp. Ingenting är rekommenderat. Dessutom slänger vi det i gruset. Här har Biltemas alkaliska. I det här fallet så kör vi bara koncentrerat. Han var utspädd där jag hade kvar igen, men nu kör vi koncentrerat så att det verkligen biter lite. Så. Sådär, låt vi det här ligga och suga en stund och så testar vi med rotborste. En liten slipduk och den här, vi får se, den som är skonsammast och fungerar, den kommer jag använda givetvis. Den får vi se om jag kommer göra en ful polering framöver på han, bara en så att han ser lite enhetligt gul ut så att säga. Eller om vi, vad heter det, lackar om han ganska snart. Och då menar jag ingen lack utan det blir enklast möjliga, för det här är en brukssommarbil som jag inte är superrädd om, men han ska vara lite härlig att åka i på sommaren. Så att vi kan ju prova. Vet ni vad? Ni kan ju kolla. Slipduken var överlägset bäst.
Det gör absolut ingenting om man blir mattare. Så att ni får hänga på en timelapse när jag gör det här. Fan, det här var jobbigt det. Jag har kört taket någorlunda. Tuben har torkat fast eftersom solen börjar lysa. Så nu ska jag ta sidorna. Så kommer jag spola av själva hytten. Sen kommer jag ta flaket sist. Ja, så gör vi. Ni får hänga på. Betydligt bättre ut. Det värsta muggelfläckarna är borta. Ja, det syns jättemycket fortfarande, det ska jag inte neka till. Men det lutar åt en budgetomlack på den här faktiskt. Jag är lite sugen på att ha en typ grå. Så att vi får väl se hur det blir. Nu ska jag i alla fall åka hem och så filmar man lite och tittar hur han blev. Det var fruktansvärt med jobban. Bara vatten så blåste jag ut 303 kronor på. Fast det var det ju värt med tanke på att jag slapp stå och tvätta den hemma. Nu börjar han imma igen ganska bra här kan jag säga. Nu går han på tre också. Som sagt, lite tändelar på den här hade ju inte skada. Otroligt att kopplingen inte sitter fast nu efter så här lång tid. Men bromsarna ska vi ta sig över. Fan, knappt så jag ser någonting. Och så har jag tagit bort backspeglarna på det. Så, nu ska vi gå ut och filma lite tänkte jag. Om jag kommer ut. Ja men sådär då, då har man duschat av sig. Kändes lite fräschare i alla fall. Jag kan väl säga att jag hade väl en halv kubik gul färg över mig. Jag har fortfarande hela naglar och händer full. Men ja, det är vad det är. Men här framför mig nu står en förhållandevis ren gammal Mazda B2600. Varför säger jag B2600? Den står ju där borta.
Jag menar B1600. Som sagt, han har fortfarande massor med mögelfläckar kvar. Men de här är så långt gången så att det här kommer jag inte göra någonting åt. Ni ser ju här tidigare grund som lyser igenom. Så att det finns ju helt klart lite att önska. Men däremot så fick han ju en helt annan look hela bilen. Få på lite färg på grillen. Få ner han lite mot backen. Andra suler. Lappa ihop där gangsterkepsen har suttit. Måste jag svetsa lite och snygga till. Men jag är sugen på att ha en grå alltså. Så är det bara. Som ni ser här så vart ju flake betydligt bättre. Den här färgen, den här turkosa ni ser, den släpper ju bara man spolar lite an. Så att, den där ska vi, jag tänker nog köra med, vad heter det, satineringsmaskin här. Här har jag en liten tanke om man ska köra Raptor-linen faktiskt. Han är, så, han är otroligt välhållen. Det är typ de här knölarna som är. Och de där går ju att slå ut det värsta. Och som jag sa, det här är absolut ingen utställningsbil på något vis. Utan den här vill jag bara ha som en fungerande sommarbrukis. Eller höst, vår. Han kommer inte användas på vintern för han är faktiskt för välhållen. Man kan inte tro att han är så välhållen. Men, rent, alltså ramen är jättefin på han. Det är golvet som är dåligt på han. På båda sidorna som jag visar. Här under. Men överlag, fan, han går ju ganska bra. Lite nya tänddelar och fixa tändningslås och golvet. Här, ner mot hörnet här. Han är risig där, visar förut. Han ser faktiskt sämre ut än vad han är. Sa jag det där rätt nu? Jo, det gjorde jag. Jag tycker de är dödscooliga alltså. Jag är så såld på gamla japanska pickisar, eller pickisar överlag. En gammal jänkare hade inte varit dumt där heller, men jag är mer för japaneserna så att säga. För övrigt insåg jag ju nu att ni lär ju tro att jag bara bär såna här kamouflagegröna, eller skogsgröna kanske man ska säga, hoodies. Jag hade en sån på mig när jag var där och tvättade också. Jag har faktiskt 3 stycken av den här som jag har när jag skrotar hemma, samt några svarta också. För de är svinbilliga och så gör ingenting om man skrotar dem i garaget. Och jag är så pass drumlig när jag är hemma. Så att det är ingen idé för mig att ha dyrare kläder när jag håller på. För jag kan få om att börja på med någonting. Jag är så impulsiv så att... jag kom på det nu bara i förbifarten. Att ni måste ju tro att jag bara äger såna här tröjor. Hur som helst. I nästa avsnitt är väl tanken. Antingen ska vi ta och börja på med bromsarna på en. Eller så ska vi ta golvet. Jag är lite tveksam faktiskt. Lite osäker. Men det kommer dröja ett litet tag. För först och främst har jag lite annat för mig. Hur som helst. Jag hoppas du gillar det jag gör på kanalen. Glöm inte att prenumerera. Och tryck på alla så att du inte missar någonting. Det är allt ifrån produkttester till sånt här rammel. Som ingen annan vill ha. Som jag vill ha. Och det var väl allt. Nej, jag finns även på TikTok och Instagram. Ha det gött. Så hörs vi i nästa video. Hej.